så många människor omkring mig utan varken mening eller mål. Det är alltid någon som blir över. Säg mig, varför blir det alltid så? Men någon där uppe måste ha sett mig och tänkt att nu så är det väl ändå hennes tur. Min tur att träffa någon som vet vad jag behöver. Det verkar som mina ensamma dagar för alltid är över. För jag har himlen runt hörnet, en egen ängel i min säng. Det är som om himlens alla små stjärnor sjöng för dig, och de sjöng för mig i en under. Du är himlen runt hörnet för mig. Yeah! Yeah!
Tusen takk, Lisa Nilsson.